du? Jag ska fixa en grej. En överraskning till dig. Okej. Ja. Alltså jag hade den sjukaste känslan idag. Mm. Alltså jag vet inte vad det är. Ingen aning. Men jag är typ helt säker på att det är en flicka. Jag vet inte vad, jag känner det i mig. Det är som att min kropp vet att jag ska bli pappa liksom. Bara vet att det är en tjej. Elvis, det är ingen tjej. Nej, det är ingen pojke heller. Elvis, det är ingenting. Har du druckit? Nej, men Elvis. Nessa, du är ju för fan gravid. Jag är inte gravid. Elvis, jag har fått missfall. Vad snackar du om? Jag har fått missfall, Elvis. Det är inget kvar. Hur vet du det? För att jag har varit och kollat. Och det är inget kvar. Jag är inte gravid. Elvis. Förlåt. Känner du till något slags, inte rave, men någon open air-grej? Eller någon lada eller någon utomhusfest eller... Alltså, det mesta är ju utomhus så här års. Ja, det är klart. Men känner du till någon utomhusfest? Det är mycket fester nu på midsommar. Ja. Men inga olagliga fester? Nej. Nej. Ja, ni gjorde ju helt rätt som kom till mig. Jag har ju en stor inblick i branschen, om ni förstår vad jag menar. Men jag måste ju få se på varan. På fan. Nej, det trodde jag inte. Att ni var såna porrisar. Ja. Så du med? Ladies, I am in. Mina videos är det enda vi tjänar pengar på. Dina videos? Nej, men lyssna på vad jag säger. Vi har precis förlorat vårt barn. Ja, men... Och du sitter här och snackar om dina jävla videos igen. Det handlar inte om det. Det handlar inte om mina videos, det handlar om hur ska vi få in pengar? Vi har redan förlorat vårt barn och hur ska vi kunna betala det här? Vi kommer förlora det här också. Så vad fan vill du vi ska göra? Jamen. Ska vi gå runt och låtsas att du är gravid? Jamen. Är det det vi ska göra? Och hur länge då?